Ja, så här blir Sigge i pälsen när det är sån här väder omkring nollan. Stora klumpar. Då är det bra att stå här framför kaminen. Det smälter lite snabbare då. Men jag kanske måste hjälpa honom. Det är inte lätt att få bort de här klumparna faktiskt. Jaha, jag får stänga av luftvärmepumpen. Genast blir det lite tystare. Hej på er allihopa! Jag heter Annika och har den här kanalen i en by på landet. En del kanske av er har följt mig tidigare, redan under ett par år. Men en del kanske är nya. Det har ju kommit till en del nya prenumeranter och det är jättekul att ni har hittat hit tycker jag. I vinter så har den här kanalen handlat lite mer om stickning än tidigare. Annars har det mest varit om odling och trädgård. Och förra gången för avsnittet så delade jag in avsnittet i tre delar. Först stickning, sen odling och sen bygget som jag håller på med. En tillbyggnad som är i sin lilla start. Har inte kommit så långt än. Så jag tänkte göra likadant den här gången, men det handlar mest om stickning. Så är det. Vi har kommit in, Sigge och jag har varit ute som ni har sett. Och nu så har snön smält ifrån hans päls. Och han ligger framför kaminen och njuter i fulla drag. Det är gott med värme tycker han. Precis som förra gången så har jag idag på mig min riddartröja. Som jag stickade förra vintern var det väl, tror jag. Och när jag började med den eller beställde garnet så bestämde jag att det här ska bli en riktigt så här, lite större. Oversized tröja. Och som går ner om rumpan också. Så att jag tog till ordentligt. Så att den riktigt går ner om baken. Och när jag beställde garnet så visste jag inte riktigt ja, hur mycket extra går det åt här nu då. Så att jag tog till i rena förskräckelsen och fick 7 hela nystan över. Och då har jag ju funderat på, jaha, vad ska jag göra med dem då? Jag kanske inte vill ha en tröja till i precis samma färg. Även om man gör ett annat mönster och sådär. Men så kom jag på här för ett tag sedan, bara kanske en vecka sedan. Jag ska göra en kjol. Och det håller jag på med nu. Så att så här långt har jag kommit nu. Och det här kanske inte är någon så här fin plagg. Utan jag kommer nog ha den här hemma tänker jag. Det är mest för att värma då.
Så jag kan ha den inne. Jag har ju ganska kyligt här. Det här är ju ett gammalt hus och som ni märkte så har jag då en luftvärmepump som sitter ovanför här vid taket. Och så har jag ett elelement på toaletten och ett elelement i köket. Och så har jag då kakelugnar och vedspis i rummen för övrigt. En eldstad i varje rum. Så att elda kan man göra, men det bygger ju lite på att man också är hemma och kan göra det. Det där var Sigge som stötte emot. Han ska bädda lite grann i framför kaminen. Han har ett badlakan som han ligger på. Jo, så att det blir nog ett vardagsplagg. Och man kan ha det utanpå långbyxor. Och man kan ha det också när man går ut då förstås. Och jag har märkt att det blir nog 10 cm stickat på ett nystan. Så att jag tänker att det ska i alla fall gå ner för knät. Vi får se lite grann hur det blir. Och jag har gjort en mudd här då överst. Och den kommer jag att vika då så här och sätta i en resår. En sån lite bredare resår. Jag tog det stickantalet som var på min tröja här ner till. För eftersom den funkar bra över rumpan och så tänkte jag att då fungerar det här också. Rundstickan är ju bara 80 cm så jag kan liksom inte riktigt prova den hur det blir i färdigt format. Jag kanske kan göra det snart nu när jag har kommit en bit. Sen är det möjligt då att jag gör en liten bård ner till. Antingen så blir det väl det som jag har här på ärmen eller också något som jag tagit härifrån. Vi får se vad det blir. Jag har väl lite grann kvar av de andra färgerna också. Så att det var ett litet eget påhitt. Så får vi se hur det blir. Sen håller jag ju då på med min kofta Rygga. Som ni har sett, om ni har följt mig, har ni sett den några gånger. Och jag bestämde ju i förra avsnittet att jag kommer att sträva efter att den ska bli klar till dess att jag åker på sy- och hantverksfestivalen i Stockholm 16-17 februari. Så att det är ju precis 2 veckor kvar. Det är lördag idag. Jag hoppas att jag känner att det blir lite morot för mig att hålla på med den. Och jag har faktiskt nu då gjort hela kroppen upp till armhålan. Där det är dags då att sätta ihop det sen med oket. Så den delen är färdig. Jag har fått ta upp det lite också ibland. Jag har gjort fel, men nu har jag kommit så långt i alla fall. Och sen så har jag börjat på en ärm också. Så att den är på gång. Och de varven är ju inte lika långa, så att jag tror nog att det kommer att gå lite fortare nu. Om jag bara sitter med den. Den måste man ju vara lite koncentrerad på när man håller på med det mönstret. Sen kommer jag väl att ha metallknappar har jag tänkt i den koftan. Och jag får väl titta här i stan om jag hittar några, annars så kan det ju vara så att jag köper det på hantverksfestivalen. Så att den är färdig för övrigt, men att jag då kan ta med mig nål och tråd och sy dit dem där uppe. För där borde det ju finnas sådana, tycker jag. Det är ju lite i de här norska koftorna så ska det ju gärna vara sådana metallknappar med en ögla på baksidan. Sen har jag ju tänkt också att jag ska jobba lite mer med min syster Agnetas tröja. Jag visar inte den nu för det har inte hänt så mycket. Men det är ju en oktröja också som då är slätstickning på kroppen. Och sitter jag bara med det så går det ju riktigt fort. För då kommer jag ju träffa henne där och vi ska åka tillsammans dit. Och då tänker jag, då kan jag börja prova på henne lite grann då när jag ska börja med oket. Så det är en målsättning också. Men trots det så märker ni ju att jag börjar på lite nya saker också. Och jag är också lite för att det ska vara roligt att visa upp någonting här. Nya grejer.
Så att igår så satte jag igång med en vante. Alltså alla grejer ligger här vid sidan om, så nu började vi stå trassla in sig i vartannat. Jag har inte varit så där duktig och stoppat i olika påsar. Utan det ligger här vid sidan om mig och så sitter jag här i soffan. Och stickar och så kanske jag byter till en annan stickning. Ska se om jag kan trä ut det här. Upps, åker där på golvet. Det får den väl göra då. Jo, det här är en vante som ni inte ser så mycket av. Det här, jag håller ju på med mudden fortfarande. Förresten så har jag ju inte sagt vad jag håller på med för garner, förlåt. Riddarin, den är ju stickad i lätt loopy. Isländska garnet. Och rygga koftan, den är stickad i Tove, som är ett sandnäsgarn. Ett norskt garn. Och nu får det. Ja, och sen det här då. Det är ett nytt garn för mig. Det är så här att jag har blivit lite norsk influerad. Jag tittar på flera stycken olika norska poddar på YouTube. Som kanske många av er också gör. Och då hör man ju mycket om de här norska garnerna. Och Rauma Finull till exempel pratas det mycket om. Och jag har köpt lite som jag inte har börjat på än till det. Men så upptäckte jag att det finns ju också en närstående till finullen. Och den kallas för tvåtrådig gammelserie. Och det garnet är lite mer tvinnat. Så att det är ja, lite hårdare. Jag tyckte det kändes lite som att sticka i bomullsgarn. Här. Lite den känslan. Så att det ska vara mer hållbart och mer slitstarkt då. Så därför köpte jag den nu till vantar. Och jag tänkte att det kan man ju prova att ha även till sockar. Så det har jag alltså börjat med så där långt. Mudden. Och det här är, den här heter julekväll. Kväld på norska, julekväll. Och är ett mönster utav, vad heter hon nu då? Skyndeer-poddaren. Som egentligen heter Ellie och som är norska som bor i London. Och kommer från Trondheimstrakten annars. Men hon har sin podd på engelska. Men har ju mycket av de norska garnerna och norska mönster och så. Hon är en sån här traditionell stickare som gillar de här traditionella koftorna. Men det här mönstret har hon gjort själv. Och jag kommer inte att avslöja riktigt hur det ser ut. Vill ni veta hur det ser ut så kan ni ju googla på det här. Eller söka på Ravelry. Men det var ett mönster som jag tyckte att ja, men det måste jag ju bara ha. Men som sagt, det här är bara mudden så det syns så mycket, inte så mycket av hur det kommer att se ut på handen sen. Egentligen så skulle det vara en lettisk fläta precis här i början. Det är ju en liggande fläta som jag inte har gjort förut. Och så skulle det vara ytterligare en när man är klar med mudden här. Men ibland så är ju jag lite så här, har lite dåligt tålamod, för när jag då ska börja på ett projekt och nu vill jag sätta igång med det här. Då vill jag ju sticka på. Och jag började att testa lite och göra den här lettiska flätan, men ja, det är ju lite svårt när man ska börja med någonting nytt. Så att jag skloppade det och så gjorde jag några varv med ribbstickning istället. En rät, en avig. Och jag är nog lite sån att jag vill komma igång med ett projekt. Och då hoppar jag över det här som är lite svårare som jag inte har gjort förut. Så egentligen borde jag göra provlappar och testa och öva på saker och ting innan jag gör något nytt projekt. Men jag är lite dålig på det. Jag gör inte så mycket provlappar överhuvudtaget.
Kanske därför att oftast så stämmer masktätheten. Jag stickar ganska fast. Och det stämmer ganska ofta med det som står i beskrivningen, så det brukar funka. Så därav min lathet. Ja, det var det nyaste projektet. Då har jag pratat klart om den, va? Sen har jag då en som är färdig och som jag då visade förra gången. Och som ni såg också på utebilderna här. Den här då mössan som jag har hittat på mönstret själv. Jag har tagit antal maskor ifrån ett annat mössmönster. Och sen har jag gjort tre maskor och tre varv av varje färg så att det blir sådana här rutor. Men så tyckte jag när jag hade då spänt ut mössan lite över en glasskål att det var lite slapp här i mudden. Så nu har jag då tagit upp masker på insidan och så har jag stickat lika mycket till mudd. Och så har jag då sytt fast den här. Så att nu sitter den riktigt bra. Så att jag är nöjd med den. Och varm och god känns den som. Sen är det ju alltid sån att jag går och drar lite grann i kanten så här. När det kommer lite sån här snålblåst. Men jag är nöjd med den. Helt okej. Vackra färger. Jag gillar färger av olika slag. Inte bara en slags färg. Sen tänkte jag visa lite grann hur jag har gjort med mina stickor. Det blir ju så att man samlar på sig en hel del. Både strumpstickor och rundstickor i olika storlekar och olika längder och så här. Och sen har de hamnat i korgarna här med garn och så. Och sen så letar man och vad har jag egentligen och måste jag köpa någon ny. Så nu har jag, ja det ser ni här ja, på bilden. Jag har hängt upp den här på golvlampan. Jag har tagit en sån här förvaringsgrej som jag har köpt på Ikea tidigare som jag har använt i annat. Den har jag tagit nu och så har jag häftat fast bara lappar med nummerstorlekarna, stickstorlekarna. Och sen då så stoppar jag ner. Jag tänkte faktiskt att jag skulle häfta fast ett måttband också här som man bara kan sträcka ut rundstickan och mäta direkt hur lång den är. Så det är min senaste uppfinning. Det funkar bra. Jag har den på insidan av toalettdörren annars. Här har jag min frösådder med paprika och chili. De står här på en liten julvagn i köket. Och under här så har jag ett element. Så att det ska bli 20-25 grader och gro lite bättre. Än så länge är det bara paprikan som har grott. Jag hoppas att chilin kommer snart också. Här står min hylla med pelargonsticklingar är det mesta som jag tog i höstas. En del fullvuxna pelargoner också. De har övervintrat här under belysning. Och blommar gör en hel del. Jag ska snart börja och plantera om dem. Här bredvid har jag en hylla till som står och väntar på att bli fylld med växter av olika slag. Här hamnar chili och tomater sen när de har grott. Och då kommer det dit belysning där också. Ja, det var det som jag hade då om odling bara. Det kommer mera ju mera våren framskrider. Och så var det ju det här då med bygget. Så
Så här ser det ut nu utanför mitt hus med bygget. Och om ni faktiskt lyssnar så hör ni att fåglarna kvittrar. Det är väl blåmesar och talgoxar som börjar låta lite mer nu, få lite mer vårkänslor. Trots att det bara är början på februari. Jag tänkte jag skulle visa er lite grann här nu vad som är gjort. Det syns ju inte så mycket, men det är gjutet plattan. Och innan dess då, som det kunde göras, så har rörmokaren varit här och dragit avloppsledningar och vattenledningar. Och så har elektrikern varit här och lagt golvvärmen. Och sen så då är det gjutet med betong ovanpå. Och så är det täckt. Det är nu med sån här, ja, sånt som verkar som liggunderlag kan man säga. Och lite lastpallar sådär för att hålla allting på plats. Men jag ska peka ut lite grann hur det kommer att se ut. Planeringen här. Men jag kanske ska fortsätta och ha den hängande här på golvlampan. Då är det nära till hands. Oj. Okej, jag tar upp det sen. Ja, det var väl allt jag hade här om stickning tror jag. Jag räknar ju med att jag kommer att göra något nytt avsnitt om stickning innan jag åker till Stockholm då på Sy- och hantverksfestivalen. För då hoppas jag att jag har hunnit färdigt med en del mera. Kanske startat nya projekt också. Och jag kanske har en massa planer på vad jag vill göra. Vi får se. Och sen blir det naturligtvis även efter. För då har jag säkert massor att berätta om. Så nu går vi över till en litet kort avsnitt bara om odling. Och hur läget är. Jag har ju sått lite grann. Chili och paprika. Och ja, ni får titta. Den här delen är ju då badrummet. Så här blir det dusch. Här är toalettstolen. Och här så är det då handfatet. Här kommer tvättmaskinen. Den här delen är det som jag kallar för glasverandan. Och väggen kommer att gå här någonstans. Här kommer en bil. Ja. Väggen kommer att vara här ungefär. Och så kommer jag här att ha i glasverandan kommer jag ha garderober med skjutdörrar här. För förvaring är ju något som jag alltid behöver. Och sen så är det bara då en glasveranda här. Och det blir en dörr ungefär här någonstans. Och fönster på bägge sidor och två fönster åt det hållet. Så att vi får se hur jag planerar det sen för övrigt. Ja, det var allt ifrån mig för den här gången. Sigge ligger kvar framför kaminen och det börjar bli dags att lägga på lite nya vedträ där. Men jag har ju ved så att det räcker så att jag håller mig varm. Okej, vi hörs och syns snart igen om en vecka, 10 dagar kanske. Ha det så bra till dess. Hej då. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Tack alla ni som redan har gjort det. Och välkommen alla nya. Och du får gärna kommentera om det där är någonting du tänker på när du tittar på det här. Eller ja, ge mig en tumme upp om ni tycker att det är roligt att kolla. Och tala om för andra att jag finns. Och som sagt, vi fortsätter att ses. Hej då!